Jag tror nästan Landström har något liknande mot Sandviken, ja, i söndags, va? Nu kommer Iris Niemi igen. Centralt drar sig ut åt höger och skjuter. Och vi har 1-0 Sandviken. Han piskar, ja, inledningsmålet. Så sätter Västerås igång spelet där borta på vänstersidan. Här kommer Jonsson. Och det är mål. Ja. Det är kvitterat. Han skickar in en boll lågt förbi Oten. Jesper Jonsson. Ja, det är jättebra gjort av honom igen här. Ja, det blir ofta mål på dem. Såg ett sånt hörnmål i Edsbyn häromdagen. Holmberg och mål, och visst är det så. Ja, men du är, visst är det så. Du kan det här, Pelle. Ja, det är väl inte så det är jättekul om det blir mål hela tiden heller. Man vill suga lite på karamellerna. Berlin här. Oj, oj, oj. Åh, titta, han smeker fram det till Iris Niemi. Och nu skjuter Iris Niemi 2-2. Ja, vilket mål, ja. Berlin, Forslund, hurra för bandy. Ja, han fortsätter framåt ändå. Lurar några Västerås-spelare med den där lilla kringelikroken. Och så skjuter han, och vi har 3-2 Sandviken. Ja, det där är ju ett mästerligt skott det också. Dennis Henriksen. Mm, Janssons passning fastnar. Här kommer Landström. Han har med sig tre lagkamrater i offensivt läge. Och vilken passning! Ja. Och vilket mål! Robin Andersson, men passningen! Ja, det är Jesper Jonsson igen. Han är, Det är ungefär som att se en orm hugga. Ja. Spångberg. Ett litet dropp till Wilén. Han matar ut för Andersson i vänstervinkeln. Och det är en perfekt passning! Och vad gör han? Han missar! Och så kommer nästa grej och då gör Jonsson mål. Ja. Och han är med på allt. Han är med på fjärde målet också. Ja. Och Västerås har vänt tillbaka till 4-3. Ja, titta, Jonsson snor den bollen också. Och titta på passningen där då! Och titta på målet! Vilket mål de gör! 5-3 Västerås! Och Joel Engström är den som får avsluta. Men passningarna i den här matchen, Anders. Ja, vilket spel. Daniel Berlin. Berlin in i straffområdet. Och så får han iväg skottet. Och här ska det vara mål. Och det är det också. Lukas Widman. Det syntes lång väg. Och det är reducerat till 4-5 i den 82 minuten. Nu måste de väl kliva på med allt de har, hemmalaget. Berlin snurrar. Skickar en ganska lång passning. Och så inspel. Och så Iris Niemi där! Iris Niemi är på volley! Och Iris Niemi är tremålsskytt! Och det är 5-5 i matchen! Sändningen presenteras av Sportbladet Play, Sandvi, Bilmeter och Visit Sandvik.